Hej kära vänner, här ligger min lilla panter. Hans sår har blivit mycket, mycket värre på halsen. Eller mycket värre, men det är ganska stort. Vänta, älskling. Du ser. Det är ett ganska så... Ja, det är liksom rakt in i the flesh. Jag har köpt en tratt. Och han vägrar att sätta på sig den. Han bara skaver av sig den. Och vi måste åka in till djursjukhuset, tror jag. Klockan är 7:45. Och det är det minsta jag har tid med. Men har man ett djur så har man, och du är bara halvförsäkrad, tjockis. Så det här blir dyrt. Men så är det här i livet. Ner i väskan. Och sen far vi. Men du mår bra annars, tror jag. Söt nosa. Ja, får du säga hej då. Hej, hej.